Vem var hon? Kvinnan som trädde fram och torkade ditt ansikte som var igenmurat av svett, blod och tårar. Du kände inte igen henne, men du kände omsorgen i hennes handling. Hon var inte en av oss. Hon var en okänd som led av att se dig lida. Hennes handling har för evigt lämnat avtryck. Svettduken som svalkade ditt ansikte har för evigt påmint oss om hennes handling. Stora är de handlingar som sker i det fördolda utan någon vinning och därför så sällan omnämns och bevittnas. De som sker därför att de måste ske av kärlek och medlidande och som inte förväntar sig ett tack.